Och med rullar. Wow. Så kommer det. Ja, det vill. My god. Oh my god. Vilken stor vasabeklubb. Daming sushi. Party. Jag kan få dina bitar om du vill. Och med rullar. Wow. Det var ju dan. Smaka väl det. Det var ju vad du dan. Ja, det vill. Telefon där kan sätta kan se. My god. Oh my god. Oj oj oj, ska jag göra blad. Vilken stor vasabeklubb. Jag säger. Daming sushi party. Jag kan få dina bitar om du vill. Jo, jag kan få dina bitar om du inte orkar. Mango din order namn ja. Nej. Kom. De här var starka smaka. Nej, gillar inte. Nej. Nej, jag tappar. Nej, det är kom så. Jag vet inte hur man får upp. Eller säger du någonting? Där vill jag ens damning en damning. Där vill damning ännu. Nej. Bara man inte kan. Jo, fyra rullar. Där vill damning kanske skicka. Nej, nu tog du en. Och så är det tre kvar. Så du får en och jag ska ha. Oj, på den här ola må. Du måste ta bort det här, din sås och lägga din sås på. Det här blir min, det här blir... Vänta, fyra. Fem. Sex, och så har man det, ja. Det här med mina sex. Mamma. Hur många man? Hur många man? Na, karong panuong ka nga nahuman na. Wala na o, pahak na. Sige ra god. Kuya, yes, mikil eh. Pamayay. Yung behover in taste ang mga. Ang say lamig day. Hindi o po yung pita. Ben siya ako tinitin. Aha. Ako rin ba na kalmal? Hindi ko, dalo na ako busog manggo. Kuha na ako ako. Tako po dali. Yun yung may lamig o. Kaun na. Kaun ra good. Bosnya,
hurot, ubos ang 40 ka buok sa 6 ka buok nagkao. Dalawa ni sila ko ala sa dito pa si mo wala ko. Hurot, ubos ang 40 ka buok sa 6 ka buok nagkao. Dalawa ni sila ko sipon dito ha, basi mo, wala ko. May restaurant rito dito ay Hutorian. Next time doon kami upo guys, doon. Hello guys. Kanina lang kami dito. Nagsira na sila o hindi, silak na sila. Nandito pa rin kami. Daming sushi, 40 stickers.